Jag tror att i framtiden vi kan åstadkomma så mycket som vi vill. Vi kan förändra framtiden. Det finns ingenting skriven i sten. Så det gäller att agera nu. Och vill man vara med, då alla är välkomna. Alla kan. Vi kan tillsammans. Projektet som handlar om gröna ytor. Vi visualiserar hur kommer kvarteret se ut. Hur kommer de gröna delar placerats. Inte bara det. Hur kommer det se ut längre fram i framtiden? Jag heter Agnieszka Zaryska-Jonsson. Jag jobbar på KTH som forskare på Skolan för arkitektur och samhällsbyggande. Och min forskning handlar om boende. Handlar om kunder på bostadsmarknaden. Så det vill säga sen, när vi gör beslut för att köpa bostad. Vilken faktorer påverkar den beslutet? Och specifikt vilken miljö och sociala faktorer, hållbarhetsfrågor, hur de påverkar när vi gör sådana beslut. Samtidigt är det väldigt intressant att veta också hur vi mår i vårt hus. Hur agerar vi i vårt hus? Eller vi är så hållbara som vi hoppas att vara. Det forskning visar att vi avkopplar bättre med grön kring oss. Forskning har visat att när vi tittar ut genom fönstret och ser grön träd och park, då faktiskt vi kan stressen bli mindre. Vi kan avkoppla bättre. Kommer vi må bättre om det är många buskar? Eller kommer vi må bättre om det finns träd? Och det är väldigt intressant att egentligen kunna undersöka vad vi mår bra av. Vi kan också använda fasaden på olika sätt så att vi det syns lite mer grönt. Alla tänker om hållbar livsstil och många tar de hållbara principer i sin verksamhet och vi tar dem i vårt liv. Så det fråga är hur hoppas bra kan vi göra det nu så att vi har lika bra eller även bättre i framtiden. Det är inget nytt koncept. Vi har alltid varit så. Min mormor och din mormor och farfar och alla de tidigare generationer tänkte på en sak. Vi vill ha det bättre för våra barn. Och det tänker vi också. Vi har kanske ganska mycket att hantera. Vi har tekniken, vi har byggnaden. Vi har utveckling framför oss för att leda. Och då är det frågan, vad kan vi göra? Vad alla kan göra? Och hur snabbt kan vi göra det? Vad betyder det i framtiden? Vi får bara se. Jag tycker att forskning handlar mycket om nyfikenheten. Det är lite barnet i oss som vi behåller. Var nyfiken hela tiden.